Giranne, Grannar. Skaplig kåk, eller hur? Utskälld då i vanlig ordning. Maniok. Här hämtas vatten då till fälten i närheten. En av flera resorter i området. Hänvisning till resorten, tror jag. Säg hallå till Sweden. Hallå Sweden, säg. Hallå Sweden. Oj, vad var de då? Like this, hallå. Yeah, yeah, good. Här till vänster, nu när vi börjar närma oss centrum, ligger en affär där vi handlar i stort sett dagligen. Det är som en grossist. Sawadee kap! Sawadee kap! Säg hallå Sweden! Hallå Sweden, säg! Hallå! Yeah, hallå Sweden! Hallå Sweden! Yeah, you too! Sen your friend! Yeah! Song! No, you! Sing a song! Ta da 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 la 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 สวยแล้วพอละ yeah. สวย สวย beautiful yeah สิงห์ก็ส่ง bye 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 In till marknaden då från baksidan. Oh, hallå. Hallå. Sawadee kap. จะถ่ายไปไหนคะ Say hello Sweden. Yes, Sweden. Oh. Hello Sweden. Yeah. Här är det fisk då bland annat. Sån här platå som jag berättade om häromdagen. Ja, här kom jag mitt i maten. Det var ju inte så bra. Jinkao! สวัสดีครับสวัสดีค่ะถ่ายคนขายด้วยนะถ่ายมานานหน่อยถ่ายคนขายด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีค่ะไหนไหนไหนใช่ฮัลโลสวีเดนสวีเดนสวีเดนเซ่ฮัลโลสวีเดนฮัลโลสวีเดนคนไม่เดียวมากอ๋อ Oh, chicken. Garden. Yeah. Pink guy.
สวัสดีครับฮัลโหลจ้าทั้งแตกสบายดีไหมครับสบายดีอยู่ค่ะทั้งแตกเลยYa, med de här melonerna då sätter vi punkt för dagen och återkommer en annan dag. Kanske några mer från centrum.